Hejsan, välkommen. Vi ska lösa DTK-delen från 2016 höstterminen provpass 3. Som ni ser, vi har 12 uppgifter och 23 minuter. Här har vi tre uppgifter som ni ser och tre grafer. Bilinnehav bland kvinnor och män i Sverige. Det är också bra data då. Om Sverige, vad slags typ av bil man köper i Sverige. Speciellt kvinnor och män. Första uppgift. 23. Hur stor andel av personbilarna ägdas av kvinnor? Året 2004. 2004. Dessa värden är från 2004. Så det är ingen problem med år. Och vi ska finna andel. Så det betyder vi ska se på denna då, hur stor. Men för att finna andel då, vi också tränger vita män. När du har andel, det betyder du ska ha kvinnor här. Antal kvinnor. Och hela då. Den här är väldigt viktig. Om du glömmer den hela, det finns här en fällan, så du går till fällan kanske. All right. Den här delen vi kan avrunda som cirka 11. Du, där ser vi har tre här. 1 100 000 då. 1 100 000. Så men dessa nullarna där, vi tränger inte regna dem. Här vi kan också avrunda cirka 22. Dessa 5 nuller bara glömde. Så vad vi gör, kvinnor är 11. Och du ska dela med hela då. Så det betyder kvinnor plus män. Då får du den och det blir sån svarar sen. Men här där ska vara försiktig. Någon av dere bara gör sådana. För exempel bara kvinnor. Och del på män. Och den är fällan då. Så det betyder 11 del på 22. Du får en del på 2. Och det här fällan. Så det må vara försiktig. Och förstå den andel. När du har andel du ska dela med hela då. Eller du blir som fisk då. Vi går till nästa. Vilka bilmärken hörde 2004 till de 10 vanligaste bland bilar ägda av kvinnor men inte bland bilar ägda av män. Så vi har 10 vanligaste bilar ägda av kvinnor. Så den första bilen som vi, den första säger kvinnor ska ha den delen men den andra del säger män ska inte ha den. Så hvis man förstår spørsmålet eller frågan är slik. Kvinnor har den biltypen. Men har inte. Vi ska se en slik typ av bilmärke då. Så nu vi kan fokusera på kvinnor. Det är bra information då. Vad slags typ av folk köper ett bil köper man i Sverige. För exempel män är glada i tyska bilar då. Men för kvinnor där ser du har en fransk bil här, Peugeot. Och jag ser inte den här. Och i tillägg BMW, Renault, Mercedes. Det finns inte Mercedes för kvinnor. Inte BMW heller. Oh my god. Kvinnor är inte så glada i lyxusbilar. All right. Och här Nissan, jag ser också Nissan. Jag ser inte någon Nissan med män, men finns här. Så det betyder de två. De två har kvinnor men inte män. Nissan och Peugeot. Så svaret är det nästa. Hur många personbilar ägdes av kvinnor? Personbilar ägdes av kvinnor. Detta året då.
Her bir tren gel tu grafer deres kasse vurfura. For den verdien som vi ser her, den fra 2004. Så vi vet ikke 1972. Men hva vi vet fra 1972, vi vet indeksverdien da. Så her er kvinner. Den er økt som dere ser. Så hva vi har? Vi har 2000 2004 vi hadde indeksen. Det var, hva var indeksen da? Vi må finne den indeksen. Da kan vi bare rett ta en linje her. Så 2050. 250 da, 250. Så det betyr dette året var indeks var 250 i, jeg kaller det som i, ikke blander med en vanlig tall. Og den tilsvarte hvor mange biler 2004 er denne, ikke sant? Og det var, vi kan bare avrunde da, som så mye biler. Men de spør året, denne året da, vi skal finne biler for denne året. Så hva vi gjør, vi skal avlese denne indeksen for 1972 da, den er som det gir signal mot oss til 100 i da. Så dette året var indeks var 100 i, og vi skal finne den. Vi kan bare kalle det som spørsmålstegn da, vi skal finne den. Da det blir ren proporsjonalitet. Det vil si 100 i er så, denne så mye da. Du bare ganger slik da. For her hva du får. Ja, du får 100 i ganger den del på 250 i eller i bye bye. Så du får, men den er 1 million, det vi skal sette en null her også. Så den er bye bye. Vi får en null til her da, så det vi får, jeg kan skrive her da. Vi får og en null til og del på 25. Så 11 millioner delt på 25. Så hvis det var 1 million, det skulle være 25 millioner. Så den er veldig stor. Og den er veldig stor også. Det skal være, hva skal vi gjøre da? Vi skal raskt dele 100 den med den. Ikke sant? Hvis du har den. Da får vi 4 ganger 100. Og vi har 10 her. Så sett en til, så vi får 4 sånn. Så den skal begynne med et slikt tall da. Og den tallet som nærmest er denne. Så vi har det, ikke sant? Så du ganger den resten med denne tallet, du får denne nærmeste den tallet. Så det er A, neste. Her har vi skadede ved fysisk aktivitet. Skattet antall skadede og menn, kvinner og så videre. Fire oppgifter fra her. Første, studere andelene slutenvårdede kvinner. Så denne andel slutende kvinner. Hvor er du? Andel slutende, denne delen da. Vi skal se på kvinner. Ok. Denne kvinnordelen. Neste. Hva sier den? Hvor vanlig var det med slutvård for den aktivitet der andelen var størst? Ok, andelen var størst med aktiviteten. Gjenført med den aktiviteten andelen var minst. Så vi skal se på denne da. Denne kolonnen ned og se på den største og minste. Største jeg ser som 18 her, og minste
two, tre, ba, ja, two. So, største den og minste to. Så hva vi gjør da? Vi bare deler med hverandre, da får vi ni. Så det betyr ni ganger så vanlig da. Neste. Hvor stor var antallet vår dun per skadet vid aktiviteten gå og promenere? Ok, hvor stor var antallet den? Vi skal først finne den da. Antallet vår dun her. Så det er totalt menn og kvinner til sammen. Per skade vid aktiviteten gå og, ok, nå vi går til den aktiviteten, gå og promenere da. Gå og promenere, hvor er du? Du er her. Og vi skal se på denne da. Så, antallet vår dun, per skade. Så den delen er også annerledes. Antallet vår dun per skade. Vi må finne skade også da. Hvor er du skade? Her. Antallet skade. Vi skal se på både menn og kvinner da. Menn og kvinner gå og promenere, det vil si disse to. Disse to da. Så hva vi har fått? Vi har denne 48.000 del på denne antall vårdun, og vi skal dele med antall skade. Og det betyr vi skal dele med summen av de to da. Så hva får vi der? 48.000 del på 30, 37, 40, 30, 37, 43 og 44. Det blir 44.000 da. De er bye bye, hva vi gjør, vi har. Så her som dere ser, den er ikke stor. Den er så stor, den er så stor, og den skal være mer enn én, og den er ikke mulig, så vi får be da. Så håper dere ser den. For eksempel hvis du deler med den med fire, hva får du da? 12 del på 11. Og her, hva kan du gjøre da? Du kan åpne den slik. Så det er noen teknikker som man kan avrunde denne. Så du får en her, del på 11, og den er som en pluss, den er nesten som 0,1 da. Som dere ser da, vi får nærmere verdien som er sånn. Vi trenger ikke den delen, men hvis du bare raskt ser på denne da. Vi går til neste. Studere antallet skadede. Antallet skadede og andelen slutten vurderer det på grunn av. Vi har to things, og de to binder seg til denne da, denne aktiviteten. På grunn av gjør det selv aktiviteter. Gjør det selv aktiviteter. Hvor er du? Du er her. Og vi skal se på antallet skade. Antallet skade her. Det betyr både menn og kvinner. Og vi skal også se på andelen slutten vårdade. Slutten vårdaden her. Også menn og kvinner. Og hva skal vi se? Vi skal se på denne da. Gjør det selv delen. Vi har disse verdier. Hva skal vi finne nå? Hvor mange slutten vårdades per av disse skader? Hvor mange? Vi skal finne et tall da.
Så vad vi gör, hvis vi begynner med men, den är andelen som procent. Det här är procent och sådant. Så hvis vi bara fäster på men då. Men du har 23 000 men, men vi är intresserade i bara 80% då. Och vi ska summera den för vi ska se på hur många. Och där kan vi se på kvinnor. Kvinnor, hur många kvinnor har vi där? 4 000. Och vi ska ta 10% av dem. Så hvis vi bara fortsätter den, vad får vi då? 200 gånger den. Då får vi 400 här. Vad blir den då? 1600 och 16, 24. Så får vi 2000, 2000, 240. Och den närmare till denna då. Så nästa. Hur stor andel av männen som skadat vitt? Vi ska se på männen då. Andel av männen som skadat vitt. Den aktivitet vitt. Sport och idrott in i. Okej, vi kan finna denna. Sport och idrott här. Och vi ska gå till fotboll. Fotboll är här. Och vi är intresserade i männa. Så fotboll är här. För män. Och total är denna. Vi är intresserade i männa. Antal männen som skadat. Så det är andelsspörsmål. Du ska dela med hela. I här också. Så vad vi har där. Den sport och idrott du ska tänka som 100%. Och den, vad blir den då? Så vi har 24 000 del på hela 73 000 då. Vad kan vi göra den? Vi har den, inte sant? Här där är möjlighet att reducera eller öka den. För exempel, jag ser vanligtvis vad vi gör, vi nämner en 100, inte sant? Men här vi tränger inte det. För jag ser att hvis jag ökar den lite och den också ökar lite, vi kan skriva som 25 del på 75. Då får vi en del på 3. Här är svaret. Nästa. Det är elproduktion i Europa då. Den karta också ger massa information då. För exempel när du är i Sverige, du ska flytta. När du blir pensionist och du ska flytta ner till varma land. Vilken land du bör flytta för exempel. Den informationen är väldigt nyttig. För exempel den delen kärnkraft. Och den mörkare delen är övriga energikällor. För exempel kärnkraft, om du vill bo i ett land som har massa kärnkraft, då den kartan är väldigt nyttig kart. För exempel, se på Frankrike, herregud, så stor. Storbritannien, Tyskland. Men Italien, det är noll kärnkraft. Grekland, noll kärnkraft. Portugal, noll. Så att dessa länderna kunde vara mer populära för att flytta när du blir gammal. Okej, vi går till första. 36. Vilket land hade en elproduktion som översteg så mycket då? Utslutande så mycket och utslutande. Jag tror kanske någon av er vet inte vad utslutande. Jag ska se vad är det då. De som inte är svensk. Kom från andra än kärnkraft. Så först jag bara ser den ut. Det är bra att lära oss ett ord då. Utslutande. Det betyder enbart. Enbart. Eller
Engelske only da only. Så du skal bare only andre ikke kjenne kraft her. Hvis vi kommer hit, det er bra å lære oss to ord. To ord, den andre ord er her. Dette da. Dette ordet, jeg kan skrive her da. Skattet betyr estimated. Estimated. Så når dere ser på mine videoer, dere også lærer svenska. Nice. Så vi kommer til oppgiften. Vilket land? 100 000, nei, 100 terawatt hours. Så hva vi trenger her da? Vi trenger denne delen. 100 her. Den skal være mer enn 100 da. Så den delen er 100. Så du skal ha en som har mer enn den. Og utslutende kom fra. Så den skal være også denne da, øvrige skjellor. Det betyr den skal være mørkere, 100% mørkere, og den skal være også større enn denne. Det er litt vanskelig å se da, men hva kan vi gjøre? Dere har linjal, så dere måler den. Hvor mye millimeter er det den da? Jeg ser det som cirka, ja, 8,3. Vi kan notere den da. Den er cirka 8,3 millimeter. Så hvis du ser på disse verdiene da. Østerrike for eksempel. Østerrike, du kan raskt med til å stole på dine øyne. Østerrike er ikke så stor da. For den er 100, ikke sant? Men vi ønsker mer enn 100 da. Det vil si 200, 300 sånn. Østerrike er så lite. Så lite da. Vi kan eliminere den. Den er mindre enn 100, det vil si da. Og hva med i Nederland? Nederland, dere ser den liten biten her. Den er skjermkraft. Har skjerm også da. Så den oppfyller ikke denne utslutende. Ser dere? Utslutende blir viktig ord ha for å eliminere Nederland. Og Grekland er også her, og den er også så lite da. Den er kanskje, ja, mindre enn 100 da. Den er også mindre enn 100 da. Vi har Italia som blir svar da. Italien, og man kan sjekke den også. Den er veldig stor. Den er sikkert mer enn 100 da. Bare stole på deres øyne. Neste. Hvor mye større var elproduksjonen i Storbritannien enn i Sverige? Så vi skal ha elproduksjon i Storbritannien mot Sverige da. Sverige og den, hvor mye større, det vil si vi skal trekke fra hverandre da. Vi kommer til Storbritannia her. Her vi har også inkluderer kraft. Og den Storbritannia, oh my god, den er stor. Som navnet sier, Storbritannia er stor. Sverige. Så jeg anbefaler å bruke linjal her da. Fordi noen sånn. Cirka 17-18 millimeter. 17-18 millimeter. Vi ser på Sverige. Her også, hvis du har gode øyne, du trenger ikke gjøre den. Men hvis du har ikke det, cirka 11 da. Den er cirka 11 millimeter. Så hva vi gjør, vi skal bare måle fra her da. Begynner her. Så Sverige 200, som dere ser, 11 er cirka 200. Så den er tilsvarende 200.
Och vi ser på Storbritannien nu. Vi ska gå 70 mm upp över det. Här. Och den är cirka 400. Så Storbritannien, den är cirka 400. Det betyder 400 minus 200. Vi får 200. Svaret är C. Hur många av de redovisade länderna hade en elproduktion som endast kom från övriga energikällor? Uteslutande och endast, det är samma ting där. Så det, de brukar för synonymer för att lägga nya frågor där. Så den endast som only kom från energikällor. Och hur många? Vi ska finna ett tal där. Länder som har elproduktion som kom från bara en. Det betyder övriga länder. Den mörka delen ska vara 100%. Mörka ska vara 100%. Ingen kärnkraft. Där vi börjar att tälla hur många vi har. Vi kan börja med Danmark, Nabuen. 1, 2, 3, 4, Portugal 5. Har vi mer? Irland 6. Har vi mer? Oh, här, Luxemburg. Där bör inte glömma den lilla biten Luxemburg. Eller du har säkert svar för den också då. Har vi mer? Nej, så vi kan tälla där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Visst du glömmer Luxemburg, heldigvis de är inte 6 då. De är snille mot oss. Men de är inte snille hela tiden då. Så vi går till nästa. Fast och mobiltelekommunikations i Sverige. Två uppgifter för det här. Första. Vilken typ av fast telefontjänst? Vi har telefonen som är fast och jag har valt den fasta för oss. Var den enda där antalet trafikminuter inte antalet trafikminuter inte hade minskat jämfört med den här. Det vill säga vi har 2 år, 2001 och 2012. Vi ska se som är inte minskat, inte minskat. Så det betyder den var kanske stabil eller den har ökat, inte minskat. Nu vad vi gör, vi kan börja med alternativ här. För exempel den första. National trafik. Här där ska vara försiktig då. När du har national trafik, du ska inte måla med den förrän noll. Okej? National trafik delen är bara denna delen. Så 2001, det var så mycket, men när du kom till 2012, det reducerar till denna delen. Som det ser, den var sån och blev slik och den reducerat. Men vi önskar som inte reducerat så hasta la vista national trafik. Och vi kan nog gå på den andra internet. Nummer två är internet, inte sant? Så den är delen. Och det är internet, oh my god, det är noll här. Så internet var så stor och blev noll här. Så den är minskat. Bye bye. Och vi kan gå till den nästa. Till mobiltelefon. Den vita där, mobiltelefon. Här. Du har här den delen mot den delen. Som dere ser, den delen. De har inte minskat, kanske lite ökat. Så det var slik och det blir lite sådana. Tror jag. Så svaret blir sedan. Men hvis vi raskt checkar den övriga också. Vad blir den övriga? Du har övrig, du är här. Du har den biten mot denna. Oh my god, den blir så lite. Så det var slik och blir slik. Minskat. Så svaret är C. Sista spörsmål. Hur stor andel av trafikminuterna från mobiltelefoner? Som dere ser, vi snackar om mobiltelefoni.
Det här. Og året skal være 2011. Denne her utgjøres av samtale til fast. Så samtale til fast den mørke, svarte. Så det vil si vi skal se på den hele, den svarte mot hele da. Nei, ikke den delen. Den delen skal 2012. Vi er interessert i. Så hva jeg gjør, det er bedre jeg bare tegner en linje først. Sånn. Ok, vi er interessert i den svarte. Oi, det ble helt svart da. Den biten mot den hele da. Hele som opp til null. Så her hva vi anbefaler den teknikken. Dere kan avlese fra her. Men jeg anbefaler bare bruk din linjal i millimeter eller centimeter. Bare gjenføre den. Fordi de til slutt millimeter skal nulle hverandre da. Så hva vi gjør, vi kan bare måle da. Fra her. Ja, 19. Hvis det går cirka 19. Ja, vi kan si 19. Den er 19. 90 millimeter. Og nå vi ser på den hele da. Fra her opp til hit. Cirka 77. Så den hele fra her til her, vi har 77 millimeter da. Så hva skal vi gjøre nå? Vi skal se på andel. Denne andel, så det betyr hele, den tilsvarer hele da. Så vi har 19 del på hele. Så hva kan vi gjøre her nå da? For eksempel hvis vi øker den, ja, vi kan øke den da. Så hvis den blir 20, ja, øker den litt. Hvis du øker den litt, den øker litt mer da, fordi du ser, hvis du den øker den stort tall, den øker mer gjenført med den lille tall. Så den kommer sikkert rundt 80 da. Og da vil du få en del på 4, så en fjerdedel, det er B da. Vi er ferdig. Takk for meg. Ha det bra.